Tjena Jansoy, tillbaka med en ny video. Det är lite straffläggning idag igen, denna fredag. Äntligen fredag, och vi börjar med att vi ska prata lite om HV71 då. Vi får se om vi hittar en match lite snabbare än förra gången då, men kom igen då. Där hittade vi äntligen en straffläggning. Vi kanske möter en viewer. Jag tweetade faktiskt ut, om ni vill möta mig någon gång på straffläggning, så tweetar jag ut det på mitt Twitterkonto. Och vi troligtvis möter en viewer. Då kör vi igång då. Nu då, HV mot Färjestad. Kul att köra lite flying bullshit. Okej, grabben, okej. Prata lite om HV. Detta deppig start har de haft, det får man säga. Det får man verkligen säga. Oh! Jag failade lite. Jag tänkte göra en liten move i kortskogen. Ja, jag väntar, nu måste vi fokusera här. AIDS eller flying poach igen eller? Nej, det är lugnt, det är lugnt. Men alltså HV71, de ligger sist just nu när jag spelar in den här videon. Det trodde nog inte många, inte jag heller. Det trodde jag verkligen inte. Ska man bara... Men det laggar! Men vad nu då? Ja, men... Jaha, okej, jag hade ju den där. Okej. Fan, precis när jag ska lägga upp den, då bara... Nej, tyvärr. Han gör ju samma variant varje gång då. Full fart! Och så bara lägger över på forehanden. Okej, nej men... Men, nu ska vi se då. Ja, då kanske vi ska börja fokusera lite nu då. Vi släpper HV 5 minut. Tror ni han gör samma? Men va? Han sparkar ju in den själv. Men va? Det var det största skämt jag sett. Nej, han måste se en repris på det där, va? Okej, det börjar riktigt dåligt när han strapplar in i video. Jag måste ha en repris på den där, va? Han kommer i full fart. Hoppar, tror jag ska. Men hur är det ens möjligt? Jag räddar den. Nej, jag gjorde fan inte det. Jag trodde jag räddade den, och så studsade han, knä han in den. Åh, damn. Målisen går bara bort det helt. Och där får vi med den, jag tror det var han vi mötte så. Damn. Men HV71, alltså, när jag spelade in den här videon, ligger de sist. Och ja, som sagt, det var nog inte många som trodde dem. De blev nog lite väl överhypade, kände jag i början av säsongen. Det är folk snackar om slutspel och allting, och nu försöker de bara skjuta ner allting. Och bara, nej men vi är ett nytt lag och i ligan och allting. Vilket man förstår, men... Många av de här dyra nyförvärven har inte levererat, det är väl helt enkelt så. Typ Budker, jag trodde ändå en del, hel del på Mikael Budker, men hittills har han en assist de första 9 matcherna när jag spelade in det här. Det är ju ganska dåligt. Sen hjälper det inte att Tedenby är kvar eller är skadad. Det hjälper ju inte, men den där strafflängden gick riktigt dåligt. Nu vill jag fan köra igång en till igen, alltså det här måste vi fixa till. När han skrev, kom från Twitter. Vi kör match med Växjö då. De som leder ligan nu när jag spelar in den här videon då. Jag spelar in den innan matchen på torsdagen, så man vet inte. Men just nu, de ligger i alla fall i toppen. Där är ju verkligen raka motsatsen. De har ju liksom varit bättre än vad jag trodde, än vad många trodde. Jörgen Jönsson, ny som tränare, liksom kommit in efter Sam. Har gjort det hur bra som helst faktiskt. Och målvakterna, det är väl framförallt målvakterna har varit grymma. Hittar en morsan direkt, undrar om det är samma killar. Det verkar det vara. Oskarshamn mot Växjö, okej. Nu får vi göra det lite bättre här, tycker jag. Nu får vi göra det bättre. Men alltså, jag är imponerad av Växjö ändå. Åmant bland annat, så de där finska Flying Pokesök. Så ja, har gjort det bra. Nu tappar jag namnet på målvakten. Orti, vad är det som han heter? Ha, de har ju varit grymma. Ska vi hitta på nu för att move då. Kolla på den här då. Kolla in på den här då. Jag gjorde fel. Vad fan? Jag hade ju varit lärt mig värsta nya fintarna, men det var med NHL-spelare, kanske lite olika. Nu då, Åman fejka flying poke check och sen bara läser den. Så ja, nu är vi igång här. Kom igen nu då. Jag hann inte läsa vems namn det här är, men... Okej, jag har lite att jobba på straffläggning. Jag har ju försökt få in lite mer moves här, men jag är fortfarande lite ringrostig här. Alltså, jag... Okej, den här var easy peasy. Fortfarande lite ringrost det här med straffläggningarna. Ska vi göra en ny move? Jag har en till move här. Jag tror jag har en i alla fall. Oh!
Okej. Jag visste inte riktigt hur man skulle sikta med det där skottet. Okej, nej, men nu fokuserar vi upp här. Flying power check! Suck. Schmeichel. Han har varit ganska bra han i år. Random check tror jag det är. Okej, nu kör vi igång här då. Vad ska vi göra för moon då? Jag har det. Nej, det är fan inte lätt. Det är inte lätt inte. Okej, nu fokuserar vi upp här på riktigt då. På riktigt. Åman mot Brace. Flying power check! Skoja! Vi hinner över där. Okej, sätter vi den här så vinner vi. Tror jag. Om det här ifrån oss. Ska bara fake slagga. Backhand. Gustafsson sätter dit den. Där har vi äntligen en vinst. Äntligen en vinst. Men jag vill köra en till. En till vill jag köra med lite NHL-lag. Bara för lite skickligare spelare. Så vi kör en tredje i den här videon. Lämna en tumme upp om ni vill ha tre strafflängningar per video. Jag skojade bara med målvakterna också. Orti och DHVs målvakt. Larmi är Växjös målvakt. Jag fick det där fel. Jag mixar ihop de två. Men vi kör med NHL-lag nu. Vi kör random. Okej, det blev random liga bara för det. God damn it. NHL. Nu då, random. Vi kör Seattle Kraken. Shane Wrights nya lag har ju kommit till. Har ju platsat i NHL. Får se om han håller sig mer än 9 matcher då. Men hittills har han väl gjort en jättesuccé. Men han är bara 18 år dock. Men Seattle Kraken, intressant lag tycker jag ändå. De är ju såklart bättre än förra året skulle jag säga. Men ja, jag vet inte riktigt. De är nog inte tillräckligt bra för slutspelet faktiskt. Inte än i alla fall. Och också tänker jag säga att imorgon kommer en liten rolig video faktiskt på min kanal. Det kommer en NHL GM-mode-video. En liten speciell video kommer imorgon på GM-mode. Men var beredda på den. Jag tror den kommer bli riktigt bra. Jag tyckte jag hade riktigt kul när jag spelade in den i alla fall. Så ska vi hitta en tredje motståndare nu då. Montreal Canadiens måttlig connection. Jag vet inte om det är samma, det vet man ju aldrig. Vi får helt enkelt se. Seattle Kraken mot Montreal. Ska vi se här då. Vad vi har att erbjuda då. Är det Grubauer i kassan? Cole Caulfield, han kommer nog vara grym i år. Kan verkligen inte ens vara här. Nej, ja, men det var en enkel straff. Nu då, McCann. Ska vi ta på då. Vi åker in, lägger över. Oh! Man vill ju bara träffa den där. Han stod helt stilla, den gick inte alls faktiskt. Den gick inte alls. Nu då, flying pose eller? Flying! Uff. Perfekt flying. Let's go, vem är nästa? Eberle. Ska vi göra för någonting? Nej, det gick inte. Okej, man måste verkligen tajma in den där ganska rätt, känner jag. Drouin. Vad gör vi på den här nu då? Flying power check. Skoja! Oj! Fan i plocken. Easy peasy. Men nu då, nummer 37 är Janne Gård. Ska vi göra... Åh, vi hoppar över. Jump over! Nej. Tänk om han landat in i mål. Det hade varit sick. Men tar vi nu då. Okej, men det är inte samma grabb. Flying project. Skoja. Backar! Oho! Ingen har gjort mål än, va? Fan, hur svårt kan det vara att göra ett mål? Ge oss en leftare nu då, ska vi se vad vi kan hitta på här då. Vi lägger upp den, Gino Schwartz. Kommer in, åker in lite långsamt. Då är han flying poke. Kadem. Det är riktigt svaga straffar från båda lagen här, känna. Tungt. Nu måste vi sätta den här. Fan. Okej, vad ska vi göra någonting? Fake slaggan, vi åker in. Åh, den här är klassik. Fake, stopp! Oh! Maddie Beneers, han är fan king, han på riktigt. Funkar alltid. Tänk om han räddar den där, det hade varit helt galet. Då hade ju rage skjutat direkt bara. Dadonald, vad gör vi nu då? Ska vi göra en... Lägg oss ner! Fan, nu måste vi också sätta den. Dadonald, vem är det där? Är det Björkstrand? Det är så det stod. Oh! Nu helt plötsligt, när vi har lite press på oss, då kan vi sätta dem. Kom igen nu då. Vad möter vi nu då? Jag ser inte vem det är vi möter. Flying Poetrix, skoja. Lauring, flying! Woo! Okej, sätter vi den här nu. Då har vi det här. Vem är det? Burakovsky. Kingen ska gå in. Fake slaggan, backen. Klassiker. Slagga, backen. Woo! Vi vinner.
Vi vinner straffläggningen 2, förlorar en den här videon. Det är ändå ganska bra i alla fall. Du får ganska svaga straffar från mig, det måste jag erkänna, men jag jobbar på det, jag jobbar på det. Jag får träna mer helt enkelt, jag får träna mer. Men tyckte ni om den här videon så får ni gärna tumma upp den, subscribe, och imorgon kommer en liten game mode video som jag tror kommer bli ganska rolig i alla fall. Jag hade kul när jag spelade in den i alla fall. Men det är allting för mig. Hoppas ni tittar om den här videon. Så hej då. Just det, ha en bra fredag också. Hej då.